Klockan är 06.22 och jag befinner mig på en underbar mark hos en god vän. Lovligt vilt är älg, rådjur, vildsvin och räv, men framför allt är jag här för att jaga kronvilt. Kanske mitt absoluta favoritvilt där alla djur är lovliga inklusive de kapitala. Vi är 8 vänner som ska ägna dagen åt smygjakt. Så fort jag får sms:et om att jakten drar igång så smyger jag iväg i mörkret samtidigt som jag hör hur de första kronhjortarna börjar bröla bara några 100 meter ifrån mig. Okej, vi befinner oss 100 meter ifrån 30 stycken kronhjortar. Och det här är det bästa jag vet. Nu har vi kanske 25 hjortar här framför oss och jag skulle säga att det är en 10, en 12, en spets eller en kalv som vi kan skjuta. Platshjorten gick precis upp i skogen så den är inte här. Så det innebär att vi riskerar inte att skjuta en platshjort oavsett vilken hjort vi tar nu. Här har jag såklart chansen att skjuta det stora handjuret som går i gruppen. Vi skjuter inte platshjortar, men jag tror ärligt talat inte att detta är platshjorten, för jag såg en betydligt större gå in i skogen precis när vi kom fram. Så många skulle nog ta det här skottet eftersom att det på många sätt är en drömhjort. Men efter att ha studerat den länge så bestämmer jag mig till slut för att släppa den. Den ser lovande ut helt enkelt och jag har den hellre kvar i skogen. En kalv ligger. Nu går vi för dubblé här uppe. Där de är. Nu sköt min kära passgranne en stor hjort här ute. Det var riktigt kul. Så sköt han hind och kalv innan och jag sköt kalv. Det här är ju typ enda dagen som vi jagar på den här marken ordentligt. Och ni såg ju hur mycket hjort det var. Och någon gång om året så måste stammen beskattas. Och den dagen var idag. Riktigt kul. Det var svårt att genskjuta till en dubblé där. Det gick inte i lås, men som sagt superkul att min kompis Axel fick skjuta 3 där i alla fall. Och jag en, så att vi gemensamt lyckades förvalta det läget. Och extra kul att han fick skjuta en stor. Och nu är han igång igen här. Jag vet inte om ni hörde den smällen, men nu ger han sig inte. Oavsett så lämnar vi de här öppna områdena nu och
smyger bortåt här för det finns ett stort hygge där. Ja, då är det lite hyggessmyg. Och det är inte fel. Ofta så är de ju på vallarna först och sen det börjar ljusna så går de in på något hygge någonstans och sen går de in i skogen. Så att jag har ändå lite förhoppning om att det kan vara vilt där. Vid det här laget tror jag att många av er undrar varför jag har min drevbössa med drevsiktet på när jag uppenbarligen smygjagar i dåligt ljus och på långa håll. Jag modifierade lite på min smygbössa här förra veckan och Postnord tog 7 miljarder år på sig att skicka tillbaka kolven ifrån bössmakaren. Så var det med den saken och ärligt talat så gör det mig inte så mycket för jag gillar lite att smyga runt med bara 6 gångers förstoring. Det gör det hela lite svårare på något sätt. Jag ägnar någon timme åt att smyga över hygget men ingenting mer händer den här morgonen så istället går vi bort till min vän Axel som satt på gärdet bredvid mig. Han lyckades med en trippel på kalv, hind och så den här fina hjorten och det är såklart en väldigt fin stund att dela. Då har vi kommit fram till vår lilla kronkalv. Bra skott. En liksom underbar jakt såklart på morgonen att i Sverige få komma fram och smyga på ett öppet fält där det är så här mycket kron. Det känns rätt unikt då att kunna sitta och välja och vara selektiv och välja om man ska ta ett handjur eller om man ska ta en kalv och så här. Det var, jag vet inte, man känner sig privilegierad. Och nu är det dags att ta hand om det här fantastiska viltet så att det blir härliga måltider till oss framöver. Dags för eftermiddagspasset. Jag har satt på mig en lättare jacka och vi ska börja med att smyga. Ja, men 1 timme, 2 timmar. Vi kommer smyga i skogsmark, och hygge och lite sådär. Och sen så sista timmen så kommer jag sätta på mig varma kläder och sätta mig och bara vänta på exakt den plats där vi sköt kalven här i morse. För det var ju väldigt mycket gjort där och det känns som att det borde komma ut lite mer hjortar där i skymningen. Det är planen. Jävla dumt. Vi kom här, jag och Video-Viktor och men vi smög inte, eller jag smög inte tillräckligt på det. Det här kändes liksom som ett ohett område som vi bara skulle passera och ta oss förbi tills vi skulle komma fram på ett hygge här borta. Och naturligtvis så kom jag på hind och kalv här inne som jag tror att om vi bara hade hållit snattran, eller jag bara hållit snattran, så hade vi nog kunnat komma i läge. Nu bara stötte vi dem istället. Det var riktigt klantigt. Ja, då är vi tillbaka vid bilen. Förutom att jag stötte då hind och kalv så var det väl ganska lugnt. Men nu ska vi byta om till lite varmare kläder.
Och förhoppningsvis så har vi en ganska het kväll framför oss. Nu skulle vi ju kunna skjuta en get. Men det ska vi naturligtvis inte hålla på med. Den där får gärna gå vidare, men däremot ska vi smyga förbi här så det kan bli lite utmanande. All right, då är vi på plats. Här sitter jag i en hallonbuske och myser. Och det ska jag göra tills det blir mörkt. Och jag vet att det kanske inte är så himla bra tv att sitta och kolla på en östgöte som är klantig och tittar ut över ett fält. Men förhoppningen är ju att det ska komma en hel del kronhjort hit ikväll. Och det vet jag att ni tycker är riktigt spännande. Det är sjukt mysigt. Alltså jag är ju egentligen en person som gillar att smyga eller gå med hund och smyga på ståndskall eller liksom mer aktiva typer av jaktformer. Men att ibland, då och då, bara sätta sig och bli ett med naturen. Alltså bara sitta och titta på någon hare, lite fåglar, någon spindel och bara känna att jag sitter här. Ingen vet att jag är här. Det är rätt härligt alltså. Okej, nu smällde det en bit bort här och det var min goda vän Niklas som sköt en kapitalhjort. Är det någon jag unnar att skjuta en kapitalhjort så är det Niklas. Han har jagat vansinnigt mycket och det här är hans första, så att det är faktiskt riktigt, riktigt roligt. Vi sitter här och ugglar lite och det är rätt lugnt förutom en get som går bakom mig precis. Ja, då har vi ytterligare ett rådjur här ute. Men det är ytterligare ett djur som vi inte ska skjuta, så att vi sitter lugnt i båten. Mörkret sänker sig över fälten och det händer inte så mycket mer den här kvällen för mig. Så jag åker bort och träffar mina vänner som haft bättre jaktlycka än mig och vi delar berättelser ifrån dagen. Personligen så kommer jag framförallt bära med mig morgonens smygjakt. Det var en fantastisk känsla att få smyga fram i det första ljuset och till slut kunna få läge på en kalv. Det kommer jag bära med mig länge. Och stort tack till er alla också som har kollat även denna gång, så ses vi snart igen.